Alla som har hand om en server med användare på kommer att ställas inför ett litet litet problem. Hårddisken börjar ta slut. Naturligtvis finns det sätt vi kan använda oss av för att eh, hantera det där. Vi ska prata lite grann om Quota idag. Vad är då Quota för någonting? Quota är ett system som vi kan använda oss av på en Linux server för att helt enkelt begränsa den mängd diskutrymme som alla användare på systemet kan få tillgång till. Låt oss säga att jag har en jättestor hårddisk men jag begränsar alla användarna att kanske bara använda 100 megabyte hårddisk på det här systemet. Med hjälp av Quota så kan jag då låta Quota-systemet kontrollera hur mycket lagrar varje specifik användare och när Quotan kommer upp i en viss nivå så låtsas vi att hårddisken är full. Om vi inte använder oss av Quota så kommer vi att märka att utrymmet på hårddisken börjar ta slut och jag som administratör kan aldrig veta när det händer om jag inte har quota på ett fleranvändaroperativt system exempelvis med flera användare på så kan jag vakna upp en morgon av att hårddisken helt enkelt är slut. Det vill jag helst inte. För att lösa det här så använder vi quotas. Quotas sätter med hjälp av en programvara en gräns på hur mycket data en klient får lov att spara på sin exempelvis hemkatalog. Att komma fram till hur många megabyte det där rör sig om är ju lite grann fingertoppskänsla med. Jag kan inte säga att så här mycket utrymme är bra eller så här mycket utrymme är inte bra. Det beror sig lite grann på som administratör på ett sånt här system behöver man lite fingertoppskänsla och göra en skapligt bra uppskattning av hur mycket som, som behövs. Det är en avvägning naturligtvis med hur mycket hårddisk har jag och hur mycket tid vill jag lägga på att hjälpa användare som har slut på lagringsutrymmen. Att använda sig av quota på ett system är faktiskt väldigt enkelt. Vi börjar med att installera paketet som heter just Quota. Och sedan ser jag till att kontrollera att den hårddisk som jag vill använda Quota på monteras med en litet extra argument som heter userquota. Och sen så använder jag ett kommando som heter setquota för att sätta Quota. Om vi tittar på exemplet där så säger jag setquota u vilken användare det ska gälla. 490 megabyte är den så kallade soft-limiten. Det är den mjuka gränsen. Nästa, 500 megabyte, är den hårda gränsen. Efter 490 megabyte når jag den mjuka gränsen. Efter 490 megabyte vill servern inte lagra fler filer. Efter 500 megabyte är helt enkelt disken full. Jag kan inte, hur jag än vill, lagra 501 megabyte på servern. Det är begränsat till 500 megabyte. Quota är smidigt att använda och en absolut nödvändighet om man har flera användare på ett system. Så jag tänkte vi kan väl ta och kika lite grann på hur vi använder Quota, hur vi gör för att installera Quota och lite grann hur vi konfigurerar Quota för att helt olika använda kvota på vårt system.